Kaya na sta, ko en fes betala de dom vux na 45 kronor och barnen 15 kronor in entrede. Festen besöktes av 120 personer och dessa betalade tillsammans 2550. Hur många av besökarna var barn? Och vi skriver här nu B för barn. V för vuxna. Så på en fest, 100 personer som gick, så har vi barn plus vuxna, är lika med 120 personer. Och de betalade för barn 15 kronor per barn. Och sen 45 kronor per vuxna, är lika med 2550. Okej? Så det första ekvationen är stycken, hur många som gick där. Så har vi i det andra här, hur mycket som är barn som betalade 15 och 45. Okej? Jo, vad vi kan göra är ju, substitutionsmetoden kanske är det enklaste denna gången. Därför att om vi ska lösa ut B nu då, så drar vi båda led med V där. Så har vi B lika med 120 minus V. Okej. Så har vi 15. Om vi använder den här ekvationen nu då. 15 multiplicerar med 120 minus V plus 45 V är lika med 2550. Så har vi 3 gånger 6 är 100. Så har vi 1800 minus 15 V är där 45 V är lika med 2550. Har jag gjort 120 multiplicerat med 15. Ja, 1800. Precis. Så minus 1800 båda led. Den där är 0. Så har vi 30 vuxna. Lika med. Hur mycket är den då? 0, 5. Och sen 7. 750. Ja. Dividerar med 30, så har vi V är lika med 2, 25 stycken vuxna. Hur många av besökare var barn? Okej, så har vi barn är lika med 120 minus 25. Så har vi barn är ju 95. Stickat.